Nu ska vi göra en övning som heter Bygga träd. Och då är det så att de här 20 eleverna här kommer vara trädet. Den som står i mitten är mitten på trädets stam. Och sen bygger vi ringar eller cirklar utanför som bildar hela stammen sen. Och slutligen rötter och lite till. Ska jag ha en del av ett träd här? Vad är det här för något? Det är ett träd. Ja, precis. Man har ju helt enkelt sågat av ett träd och så gjort en sån trissa. Och då ska vi, ni kommer liksom bli hela det här trädet. Så att den som står i mitten här är mitten på trädet. Och så blir det några som står runt och några som står runt. Och så blir det flera ringar så. Och sen kommer några sitta och bli rötter. Okej? Okay? Det som är i mitten här, det heter kärnved. Någon som hör, eller kärna kan man säga också. Och den här granen som växer här, den har kärnved. Kärnveden, den är död. De cellerna som lever där inne, de är döda. Men de är fortfarande jätteviktiga för trädet, för de ger trädet styrka. Ungefär som ert skelett ger er styrka. Så att de är döda, men de ger styrka till trädet. Sen utanför det så kommer det någonting här och de cellerna lever. Inte i den här, men här i trädet. Finns det levande? Och där är det någonting som transporteras. Vatten, precis. Det är ju så att det kommer upp vatten. Och så har ju bladen små öppningar där de suger in luft. Och i luften finns det koldioxid. Och vatten och koldioxid och så solens ljus, det blir socker. Okej, det var här. Sen så var någon, du sa årsring. Ja. Varje år, här ute så bildas en ny årsring varje år, längst ut på stammen. Och där, det heter kambium, det är ett lite konstigt ord. Där bildas det liksom nya celler så här, brup, så blir det en ny årsring. Och så går det ett år till, brup, så blir det en ny årsring. Då är det så här, på våren, då växer liksom trädet lite snabbt och fort och då blir cellerna, det är ju det minsta, cellerna, då blir de stora och luftiga och ljusa. Och så blir det ljusa årsringar. Sen på sommaren och lite tidigt på hösten, då växer trädet lite långsammare och då blir träden, då blir de mörka och små de där, så kan man räkna. Okej, nu är vi långt ut här va? Där kommer något som heter innebark. Och i innebarken, där transporteras det någonting annat. Då är det så här att det sockret, det är det som bygger upp hela trädet. Det sockret som blir i barren och löven måste transporteras genom innebarken, i kvistarna och stammen, ner i rötten och hela trädet så trädet kan växa. Det är det här sockret som ombildas till stärkelse och fibrer som gör att det växer. Sen har vi ett skick till och det ser vi här. Ytterbarken. Nu kommer jag dela ut några lappar. Och då är det så att då tar man sin lapp och sen så kommer jag berätta när ni ska ställa er i mitten här. Varsågod. Splintved blir ni, det är där det transporteras vatten. Och ni blir kambium innebark, det är där sockret transporteras. Och vet ni vad? Svamparna, de sitter ihop med träden. Svampar, de kan inte göra som träden, de kan inte få energi från solen. De måste få energi från någon annan, precis som vi. De tar socker från trädet. Men vet ni vad svampen ger tillbaks? Svamparna är superbra på att suga upp vatten och näringsämnen ur marken. Och så ger de det till trädet. Okej? Okay? Så nu ska vi se. Kärnved. Får du ställa dig i mitten. Och sen så kommer... Funkar det med kryckorna? Ja. Så ställer ni er i en ring runt här. Och sen kommer nästa ring runt här, innebarken och kambiet där. Och då får ni, räcker ni runt? Det gör ni va? Så, och så kommer nästa lager, ytterbarken. Så ni räcker runt. Hela vägen runt här ytterbarken så det inte blir någon, måste skydda trädet här med. Och vet du ytterbarken? Ni som ytterbark, ni vänder er med ansiktena utåt så. Okej? Och sen får ni som har skosnören, ni ska få sätta er här. Nu är Alicia och Saga, nu är de här svamparna som sitter ihop med trädet, okej? Så då, titta, nu gör jag så här, nu knyter jag ihop skosnörerna här. Nu sitter ni fast i trädet här.
Och så ger ni vatten och näring dit och får socker. Okej. Okay. Och vet ni vad? Om ni lyssnar lite på mig. Då ska ni få göra några ljud nu också. Det är ni bra på, eller hur? Och då är det så här. Den som är i mitten. Kommer ni ihåg att det var? Den var ju tyst. För det är dött. Men nästa lager. Det är ju splintveden. Det är där det sker vattentransport. Då får ni säga, okej, ni med? Slurp, slurp. Slurp, slurp. För ni suger upp vatten, va? Okej? Okay? Och sen kommer nästa och ni transporterar socker som är godståg. Du-dunk, du-dunk. Du-dunk, du-dunk. Och sen kommer nästa skikt. Och vad är ni? Ni skyddar trädet. Så då låter ni grrrr. Då skrämmer ni bort allt. Okej? Okay? Och ni, vad gör ni? Ni äter. Då säger ni nam, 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 nam. För ni får vatten där. Och vad får ni? Ni får socker här. Smask, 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 smask. Okej? Okay? Ja, precis.